Och redan nu så äger det rum att Fredrik Eriksson preparerar tårtbotten. Ja, alltså är det där någon slags baklänges middag håller på med? Att man får godkänt av alla konditorögon. Det är inte så ofta jag bakar, men ni vill ju hembaka jordgubbstårta. Ja. Så att det här är en ganska klassisk variant med en sockerkaksbotten kan man säga, eller deg då, eller anslag, som inte är gräddad. Och sen visar man upp en äggvita. Och sen så ska vi toppa det här med lite pistage. Och sen ska vi grädda det här. Ja, och du förgräddar inte själva botten? Nej, någonting, utan det går rakt på. Och det blandar sig inte och blir en allmän gegga? Nej, det gick ju ganska bra här. Va? Det finns då har vi kanske inte sett den. Nej, förvisso. Och sen ska vi grädda den här på 160 grader så att det blir lite härlig. Men inte så lång tid, va? Nej, cirka 25 någonstans ska vi prova på. Gud så gott. Ja. Det där har jag aldrig Vi har tappat fransarna. Ja, nu sätter vi på oss dem igen här. Ja. Nu är det mycket som kanske ska vi ta och börja med en smakbit. Det är absolut mest klassiska. Nej, men vad bygger midsommar på? Det är väl liksom klassiker egentligen. Titta. Så jag tänkte att vi måste ju ha lite svensk god ost, lite knäckebröd, lite matjessill, gräddfil, gräslök och liksom, ja, men bara det här enkla. För känner man så här, stressen, kommer jag hinna laga maten? Nej, men våga vara lite cool och enkel. Ja, ska man ha bara något så är det ju det här. Ja, och sen ska vi göra en variant med en liten äggröra lite längre fram i programmet med lite brynt smör, liten kaviarkräm. Det är också matches in i huvudingrediens. Men är man nu liksom, oj vad är klockan nu? Nu är det 9 och vi ska ha gäster om 6 timmar. Så att det går fortfarande att göra en liten sån här. Det behöver inte vara så mycket, utan gå och köp kvalitativa produkter nu det sista. Mm. Det är ett bra förslag. Så är den. Sen så ska det bli då en rimmad lax. Om någon som vill prova att skiva lite grann så varsågod. Till den så ska vi ha då den här tävlingen. Ja, tävling i dillstuvad potatis, ja. Ja, jajamän. Får jag bara fråga, när det gäller just matjessillen, vad ska man köpa om man vill ha den godaste? Funkar den godaste, det liksom med en burk uppskuren? Det finns lite, men hel filé. Det finns en variant som heter Norröna som jag tycker är jättegod, som är ganska kraftfull i smaken, lite sötare. Men framförallt... Klädesholmen. Liksom ja. Och det finns ju en del små producenter också som är väldigt bra. Låter dem bli lite magiskt. Tempererad också så att smakerna kommer fram lite extra. Det är vansinnigt gott. Så man ska inte ta den direkt från kylskåpet? Nej. Bra och sen kan man också... Nej, men du kan ju värma den också. Ja, men brynt smör liksom är fantastiskt. Sen om man tittar finns det ju vår kära ansjovisfilé som också är väldigt fin liksom till sillmatt. Du menar att du har inte mer ansjovis idag? Ansjovisen kom inte med, sprattos på semester redan. Så att, tråkigt, vi ska snoppa lite jordgubbar. Det kan vi och göra. Sen så, den kan vi komma igång med. Ska vi tjuta? Nej, skiva potatisen innan. Du vill börja liksom... Är den kokt? Den är kokt, absolut. Är du lite orolig för battlet om dillstuvad potatis? Nej, jag var lite orolig när du skickade över i veckan och skrev att du ville ha ägg till. Då kände jag, tänker Stefan nu? Men, ska du ha ägg till en dillstuvad potatis? Nej, sen kunde jag inte hålla mig, så skickade jag till och så här, bara larvade för att förvirra. Jätteroligt. Då, blev du trygg då? Ja, men jag känner. Nu ska nog få till det här, men det känns ganska bra med en dillstuvan. Det var kanske århundradets tråkigaste skämt faktiskt, jag förstår inte. Nej, jag har haft sämre skämt. Nästan varje dag faktiskt. Så lyckas jag med det. Vi har öl och vi har snaps, så som sig bör också. Ska vi skiva nu? Kan jag det? Jag tror ni vill hoppa på, men jag kan köra. Men det här är ju rimmad lax som är klassiskt, det är en dillstuvade. Men annars är det trevligt att skära då hel sida. Då ska man ha lagom vinkel på den här. Vet du vad? Nu har vi sett hur man ska göra. Vi återkommer och hjälper till om en liten stund. Nu ska... Tack för att vi fick komma. Vi ska gå till köket nämligen och begå vår dillstuvad potatis. Det här med krans också, det är en hårfin balansgång mellan prydnad och förnedring, eller? Ja. Kantra lite åt förnedringshållet på somliga av oss. Men vad gör man inte en midsommarafton? Fredrik? Vad gör man inte? Jo, man tar hit Fredrik Eriksson naturligtvis. För är det någonting som är midsommar så är det väl ändå käket? Käket är viktigt, absolut. Vi pratade om den här dillstuvade potatisen för några veckor sedan. Kanske är det bra om lite varm mat här nu. Annars är ju färska potatisen jätteviktig. Den rimmande laxen ligger där. Ja, jag tänkte att du skulle fortsätta skiva lite grann. Okay. Men du tillhör ju mitt lag annars än, så jag kommer coacha lite grann, va? Jag säger bara... Jag har nämligen plocka ett hemligt vapen. Väldigt bra. Plocka ihop hur många ni vill äta. Ready, set, go. Nu ska vi se. Hur mycket smör har du smältat med? Ja, men det är cirka 50 gram. Okej. Okay. Kör vi det?
50 gram. Då har vi tre minuter på oss, eller? Okej, vi kör. Kör vi. Jag har då valt att göra en toppredning här med lite majsenamjöl, gräddmjölk. Mm. Känns det bra igen nu? Ja, det ska lite för tunt här bara, så jag måste äta upp den första skivan. Och jag börjar med att göra en grund här till en vanlig bechamel. Det vill säga, så är det 50 gram, då tar jag ungefär 2-3 matskedar vetemjöl. Drar ner det, vispar. Och sen tar jag lite mjölk. Så, sen är vi ganska överens om att det är viktigt att potatisen är skivad, eller hur? Absolut. Det får man ibland helt potatis, vilket ju är totalt fel. Då. Lite för stora, liksom. Det gillar inte. Åtminstone delar måste det vara. Så du har inte manipulerat beståndsdelarna här i? Nej. Så. Jag tar, för att få lite tjockare, så tar jag lite grädde i mjölken. Jag tar lite mjölken då. Och eftersom vi pratar dill så har jag, Fredrik, ett hemligt vapen. Är det så? Jag tar nämligen en skvätt med dill smaksatt snaps. Ja. Läcker. Är man förvånad liksom att det kommer lite spritskvätt till lagen? Jag tycker vi går lite mer viktigt att vi inte konsumerar för mycket alkohol. Det tycker jag är helt rimligt faktiskt. Och du är med i samma lag igen, så att du har ju noll trovärdighet i kommentarerna just nu. Det här är inte så vanligt, men jag har i lite skånsk senap. Det tycker jag är lite trevligt. Ja, vad gott. Det tror jag är vinnande. Mm, vad smaskigt. En fråga bara, Fredrik. Hur mycket lax ska jag skära upp? Ja, jag har ingen värme. Nej, men det är ganska bra. Ska vi knäppa på värme. Text här? Jag stängde av din platta. Gjorde det, det skulle liksom vara varsin arsett. Jag trodde det var uppläggningsfat där. Förlåt. Sådär. Då har jag gjort fel. Får lite mer värme. Jag vill koka ihop den här 3-4 minuter. Absolut. Innan jag... Det här skillnaden på de här, det är liksom att den här blir glutenfri, så det är lite extra poäng. Alltså, jag är inte så ännu. Absolut. Och hur gjorde du redningen då utan gluten? Du kan ju inte fråga majsena. Jenny som är med i ditt lag. Jaha, jag försöker plocka poäng här så gott. Du hade majsena istället för mjölk. Ja. Mjölk, grädde, koka upp majsena, i med potatisen, lite skånsk senap. Åh, vad smaskigt. Och sen tycker jag att vi kostar på oss alla tre svenska örterna här, med gräslök, persilja och dill. Håll på du. Ja. Sen är det ändå på slutet, det avgörs. Titta, nu börjar tjockna till lite perfekt här. Snyggt. Då har vi en liten skvätt läcker till. Så. När ska du ha i potatisen då? Jo, men jag vill att den ska tjockna lite till. Mm. Så drar jag i dill och potatis för att sen riva den. Ja, det är gott. Saknas någonting. Och sen tycker jag är färs med lite nyrivet citronskal. Vad är saltet? Där. Och många grejer du har i din... Det är inte alltid bra att ha riktigt många grejer. Nu kör det är lite. Det är roligt för att den ska bli för tjock, Stefan. Nej, inte. Så. Lite provsmakning där. Ja. Så tar vi lite potatis. Vem är jury? Stefan, kan inte du kolla? Är det Karo? Vad sa du? Jag tror jag kör... Ja, det är Studio Karo i jury. Ja. Jenny kan ju inte vara jury. Stefan, du har fått order om att kolla om inte den är för tjock. Jag har skruvit lite för tjock, tror jag. Hur kan jag smaka? Ja, det är lite för tjockt. Ja. Du tänker sabba. Jag vet. Jag tänker inte lämna den här. Erkänn. Så barnsligt. Helt otroligt. Så. Vi är ändå anställda. Jag bevakande hela tiden. Jag skulle bara göra ett litet tillägg. Sträck fram så kan jag bara göra lite tillägg. Hur kändes den? En skum. Det är en skum. Vi är ändå vuxna programledare. Ja. Ni gick åt pipan, min lilla. Kolla här. Partytrick. Ja, okej, den ser god ut. Här har vi min dillstuvade potatis. Där är Fredrik Erikssons dillstuvade potatis. Är det vinnare eller liksom? Det ska jag kora nu. Nej. Det har ju studiepersonalen har gjort det och det visar sig att jag vann. Är det klart redan? Ja. Mm. Jag är inte en del av studiepersonalen. Du är ju med i Fredriks lag. Ja, det är för sig rimligt. Det där med att jag vann kanske inte var helt sant. Men det har inte fällt ett utslag än, Fredrik. Vi får se. Men vi är överens om att det är en svensk härlig klassiker. Jag brukar inte äta den på midsommar. Jag skulle kunna tänka mig. Men just idag när det är lite kyligt i stora delar av landet. Om man hinner gå och köpa remade laxen och sen stuvar man potatisen då. Om man nu ska ha någon lunch fram i sommar, kan man rimma laxen själv? Absolut, visst kan man göra det. Men faktiskt så tycker jag att den man köper är okej liksom som färdig produkt. Men kan vi inte säga några ord? För vi gjorde ju två
två stilar av dillstuvad potatis. Jag gjorde ju först en bechamelsås som jag smaksatte lite grann med dillsnapsen Läckö. Rätt mycket peppar och salt och i potatisen och sen lite dill på toppen. Du hade andra grejer i också. Jag gjorde en glutenfri med gräddmjölk och sen så hade vi lite majsena topping på den då. Då får man ju den glutenfri. Man kanske inte får den här krämen. Man missar ju smöret där och den är ju inte helt... Den bär ju mycket smak där. Va? Så att... Jag gillar... Bechamelsås ska ju då enligt din smak vara lite stabbig. Ja. Men det var gott när det inte var det också. Nu ska ni få starten här på en liten trevlig matcheservering. Ska ni få lägga matchen runt omkring där va? Och sen det går ju att göra innan tänkte jag hur många varianter kan man göra på matchesill? Det går att göra väldigt många. Vi börjar med klassiken i morse. Mm. Med lite värme. Så här är det en äggröra med lite lagrad cheddar i. Lite gräddskvätt. Hur sen, gör du den perfekta äggröran? Ja, den är ju, den ska ju vara flockig, så man ska ju inte ha visp utan man ska ju dra den lite grann. En del kör ju vattenbad så att man liksom inte sätter den i botten. Med ganska låg temperatur och sen då jobba hela tiden med kastrullen. Du kanske vill fråga mig också. Jag gör likadant. Får jag lägga den här lite? Lite sådär och sen ska vi ha då... Någonting som är lite trevligt så är det orökt kaviar. Också en sån här bra sak att ha bredvid ansjovisburken i kylskåpet. Och den har vi haft nu tillsammans med lite uppvispad crème fraîche. Och sen lite dutta lite runt där, det blir fint. Så. Lite snyggt, så är strålande. Och sen får man knäcket till det där. Vill man nu få ytterligare lite fettinslag i den anrättningen, då kan man ha lite brynt smör. Men annars den här värmen får en äggröra tillsammans med matchesinnen. Det blir väldigt bra. Vilken är barnsligaste människa du känner? Jag föreslår också att vi tar... Att vi provar en Östgöta sädes med lite russin och honungstoner till det här. Det har vi inte gjort någon midsommar, Jenny. Fredrik, vi har stått här i 13 år. Det finns en landsårslager, sen finns det en Carnegie Ale. Mm. Önskas, en av varje kanske. Jag tar det här med lager till nu. Att det är kaviar, är det, när den är orökt så är det kaviar. Ja, Okay. Men ganska bra med att laga mat. Annars är det kaviar. Kända tuben som ligger i kylskåpet. Jag måste prova det här. Jag lägger ihop här lite. Skål på mig. Vi börjar närma oss midsommar. Ja, kan man köra. Jag fortsätter med min tårta här som vi ska avsluta med. Vi firar in midsommarafton här tillsammans med Fredrik Eriksson, Johan Munter, Steffo Törnqvist och så undertecknad. Jenny Strömstedt. Ja. Vilken familj. Ja, och vad trevligt. Vilken god mat vi har fått. Trots att du inte tog med sprattus just den här gången. Nej, den är på semester. Nej, men du har lagt en maräng på en precis. Sockerkaka. Ja, den är ganska traditionell tårta. Men det skulle ju livebakas då. Så har vi gjort det då i sån här ugnsform. Och sen delat lite härliga jordgubbar mellan. Lätt sockrade. Ja, vän av ordning måste fråga. Varför gjorde du både sockerkakan och marängen i samma om du ändå skulle dela på den? Och inte varsin plåt i en varm. Det blir den här lilla sega liksom, så att det finns en viss effekt i det. Det här blir ju en ganska seg men liksom saftig tårta. Så man vill inte ha liksom sockerkaka och maräng, utan det där ska gå ihop i lite kladdigt. Segman. Ja, stanna till ordentligt. Ja. Men väldigt enkel att göra. Men vi har hunnit med all den här matlånen. Så att... Är du sugen, Johan? Jag är väldigt sugen. Den ser ju fantastisk ut. Jag börjar snurra här de exakta antalet varven om man vet att det är äkta champagne. Jag tror, Jenny hade uppskattat ett glas champagne och det gör vi väl också till den här tårtan. Okay. Den här är lite speciell. Nu är ju inte Maja Samuelsson här och skulle kunna berätta vad det är för champagne, så får väl jag göra. Den är ganska torr. André Chloé. 100% Pinot Noir, det är ett av de stora Pinot Noir-husen. Och som satsar ofta på väldigt lite socker, vilket är hyggligt. Och så är det, kostar den inte svin mycket och är inte så tokig. Vad säger vi? Skål! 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 Skål. Och, men kanske inte, borde man ta haft någon sötare till tårtan eller? Det funkar bra. Ja, det kan man. Det är inget brott att ha en söt dryck.
Du skulle kunna ha en pommack. Till exempel. Eller ett portvin är ju jättegott. Du har inte ens smakat, den var helt fantastisk. Nej, men jag har inte hunnit. Jag har varit koncentrerad på arbetet. Det var lite snålt med jordgubbar för min jordgubbstårta, men det verkar ju ogint att klaga så här på. Vi har ett fat här, så det bara... Det finns ett extra. Vad gott det var. Men det blir lite lagom. Anslagna blir lite krämma fina. Bra med marängen också. Jättegott.